då har det blivit dags att räkna uppgift nummer 7. Och den lyder: lös ekvationen 2z upphöjt till 3 lika med minus 54. Det första vi kan kika på här, det är ju att vi vill ha z ensamt. Så vi delar med 2. Z upphöjt till 3 är lika med minus 27. Och nu handlar ju detta om ett komplext tal. Och komplexa tal kan vi ju skriva i formen z är lika med absolutbeloppet gånger cos v plus i sin v. Och varför detta är bra i det här fallet, det är ju för att då finns det en regel som säger att z upphöjt till 3 som vi har här är samma sak som absolutbeloppet upphöjt till 3, men där vinkeln blir gånger 3 istället i sin 3 v. Ja, och genom att se detta då ser vi ju att och då skriver vi om den här i polär form. Z uppe till 3 lika med minus 27. Och det är ju samma sak som, om vi kikar här så ser vi att vi har ju ingenting med i. Så vi vill ju att den här biten, sin 3v, ska bli 0. Så vi inte får med några i. Och den här biten, om det här ska bli, om absolutbeloppet blir ju 27. Och då vill vi ju att den här biten ska bli minus 1. Så skriver vi 27 här, så kan vi skriva cos 180 plus i sin 180. För vad händer här? Jo, detta blir minus 1, då blir det minus 27. Och detta blir 0, så det försvinner. Mm. Då har vi skrivit om den här i polär form. Och då kan vi även se att detta medför att 27 är absolutbeloppet upphöjt till 3. Absolutbeloppet är ju då tredje roten ur 27 som är lika med 3. För 3 gånger 3 gånger 3 är 27. Mm. Då har vi fått fram vårt absolutbelopp. Då vill vi ju även veta vilken vinkel vi har. Och vi vet ju att 3v är samma som 180. Och sen får vi inte glömma att lägga till plus 1 gånger 360. Eftersom om vi har enhetscirkeln här och vi har vinkeln 180 och vi går ett varv, då kommer den ju ha samma cosinus och sinusvärde. Så plus 1 gånger 360. Delar vi med 3 för att vi vill veta vad v är för någonting. Då får vi veta att v är lika med 60 plus 1 gånger. Och den ska med delas med 3. Så det blir 1 gånger 120. Mm. Då börjar vi närma oss. Och då vet vi att vi har, eftersom det är z upphöjt till 3, så är det 3 stycken lösningar som vi kommer att få på detta. Och den första lösningen hittar vi ju när n är lika med 0. Och när n är lika med 0, då blir vinkeln 60 plus 0 gånger 120, det vill säga 60. Fall nummer 2 är ju om n är 1, då blir vinkeln 60 plus 1 gånger 120, det vill säga 60 plus 120 som är 180. Och när n är lika med 2, då blir vinkeln 60 plus 2 gånger 120, det vill säga 60 plus 240 som är 300. Och nu så kan vi helt enkelt skriva våra tre z. Z1, då skriver vi dem i polär form. Absolutbeloppet som var 3 gånger cosinus 60 plus i sin 60. Z2 är fortfarande samma absolutbelopp, cosinus 180 plus i sin 180. Och Z3 är 3 som är absolutbeloppet, cos 300 plus i sin
300. Så. Och det sista vi ska göra, eftersom vi har siffror på dessa och dessa finns i vårt formelblad, så kan vi bara in och kika och se Q60. Och Q60 är ju samma sak som en halv. Det vill säga detta blir 3 gånger en halv plus sin 60 blir roten ur 3 genom 2. Det vill säga i roten ur 3 genom 2. Och detta är ju samma sak som 3 multipliceras in, 3 genom 2, plus 3 i roten ur 3 delat på 2. Och så gör vi likadant med de andra. Q180, det visste vi ju sen innan att det blev minus 1. Det vill säga 3 gånger minus 1 plus i sin 180 blir ju 0. Det vill säga 3 gånger minus 1, minus 3, plus i gånger 0 som är i. Så minus 3. Och z som är 3, då har vi cos 300 som blir en halv. Och sen har vi sin 300 som blir minus roten ur 3 genom 2. Så vi får minus i roten ur 3 genom 2. Och 3 gånger en halv, det blir 3 genom 2, minus 3 i roten ur 3 genom 2. Sådär någonting. Då har vi löst uppgift nummer 7.